Hej. Hej. Idag har filmkväll. Nej, igår. Men till idag. Vi vaknade klockan 7 på morgonen. Ja, nej, vi var vakna till klockan 7 på morgonen. Sen åt vi på stan. Ja. Sen shoppade jag kläder. Ja. Jag köpte ett linne. Ja, det var så rörigt. Det var så rörigt. Sen gick alla hem. Ja. Och nu.